Vilken fråga var svårast att svara på? Ja, jag tyckte att den här frågan, om du vill vara komediskådis eller dramaskådis, den var nog svårast. För att jag försöker ändå alltid, även fast jag gör komedi, försöker jag ändå utgå från att det ska försöka vara realistiskt och en känsla av drama. Sen att manus är skruvat och så gör ju att det blir komedi, men att man ändå försöker göra det på riktigt hela tiden. Men, och sen så har jag ju en extremt mörk humor som ligger väldigt nära drama. Så att jag kan ju ofta tycka att drama är det mest komiska som finns. För att det är så mörkt, till skillnad från lätt komedi kan jag tycka är lite så här halvkul. Så att den var lite komplex faktiskt.